på er och gott nytt år får jag säga. Idag är nyårsafton för mig, så jag ska ställa mig och sminka mig lite. Jag hittade faktiskt en klänning som jag kunde ha på mig idag, så den ska jag ha. Men idag så blir det en gravidvideo faktiskt, medan jag ställer mig och sminkar mig lite. Nu är det vecka 32, idag är det 57 dagar kvar. 79,6% av graviditeten är avklarad. Barnet är nu cirka 39 cm långt och väger i början 1,79 kilo. Och i slutet av veckan så väger den 1,95 kilo. Vilket menar som att den typ väger 2 kilo i början av vecka 33. Det inre organen fortsätter att mogna och lungorna förbereder sig inför den riktiga andningen. Barnets alla fem sinnen, syn, hörsel, lukt, smak och känsel fungerar. Barnet sover en stor del av tiden, men under den vakna perioden är barnet aktivt och tränar på att röra sig, andas, öppna och stänga ögonen. Så du som blivande mamma kan känna fosterrörelser flera gånger om dagen. Det kan variera från barn till barn hur mycket och kraftigt barnet rör sig. Antal fosterrörelser når sin topp vanligtvis omkring vecka 32. Och håller sig därmed på ungefär samma frekvens fram till förlossning. Och sen känner man oro så ska man höra av sig till mödravården eller förlossningen eller någonting sånt. Förvånas du över hur fort din mage växer? Nu, när halva barnets födelsevikt är uppnått, ska den fördubblas. Fördubbla sin vikt under de sista 8-10 veckorna. Oj. Något som kommer att märkas på din mage och din vikt ökar snabbare nu. Vila så ofta du kan. Den stora livmodern trycker på dina inre organ, bland annat magsäck, och du kan upplevas att du blir mätt snabbare, att du liksom inte känner att det får plats med mer mat. Sikta på att äta mindre måltider och lite oftare än vanligt. Sen står det även att från vecka 32 kan man söka gravidpenning, så det är ju sjukt att han är 39 cm lång och snart väger 2 kilo. Det kan jag liksom inte riktigt tro är sant. Jag var även hos barnmorskan igår och pratade lite med henne. Jag gick på några, alltså det var ju rutin ultraljud tänkte jag säga, men besök hos henne. Vi mätte magen och allting sånt. Inget blodprov eller någonting fick jag ta den här gången, så det var skönt att få slippa. Men vad var jag tänkte säga? Jag sa att jag hade blivit lite, eller att jag hade känt massa, gud vad var det typ? Jag hade känt förvärkar nu, går jag på. Här för någon dag sedan som gjorde skitont. Och då blev jag jättenervös inför förlossningen. Eftersom att, alltså det kändes typ som mensvärk. Och jag har ju inte känt det liksom på jättelänge. Så då blev jag nojig för hur jag ska kunna klara av den smärtan liksom. Eftersom att jag tyckte att det gjorde ont. Så då pratade vi lite om det. Hon frågade ifall jag ville gå och prata med någon angående liksom så här förlossningsrädsla. Och då sa jag liksom att det inte behövdes. För så rädd är jag inte. Alltså det är bara det att jag är rädd för smärtan. Att jag inte ska kunna hantera den. Men sen har jag inte haft så där förvärkar på några dagar. Och sen idag så har det kommit flera gånger. Och då har jag gjort så som barnmorskan sa till mig att jag skulle göra. Att jag liksom ska tänka att det här är en bra smärta. Det gör inte ont, utan jag vill liksom att det ska komma. Så man ska typ andas här bara ja. Och inte liksom bara nej, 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 nej. Ja, jag tror ni fattar vad jag menar. Så att det ska jag börja öva på nu. Mer och mer. Jag kanske liksom inte är livrädd inför förlossningen sen och den smärtan. Jag vägde mig även och jag hade gått upp 2 kilo sen jag var där sist. Och magen hade växt 2 centimeter. Så nu är den alltså 32 cm lång. Förra gången var den 30 och när vi började mäta magen så var den 26 eller 24. 26 tror jag. Man lyssnar ju alltid på fosterljuden också. Eller på hans liksom hjärtljud eller vad man ska säga. Och först sa hon att de såg bra ut. Och sen så sa hon att de varierade lite för mycket. Och då blev jag skitnojig och trodde liksom att, ja, att det var någonting som var fel på honom. Att, jag menar att eftersom att hjärtljuden inte var bra, jag blev ju skitnojig. Men hon sa liksom att det kan vara så att han sover, så vi väntade en stund. Och sen så såg det bra ut igen. Så det kan vara liksom att han bara var lite trött eller någonting. Så jag hoppas inte att det var
något farligt. Men jag har varit lite så här mer vaksam på nu när han sparkar och det. Om jag verkligen känner någonting. Eller alltså när jag känner någonting. För jag är väldigt nervös att det liksom ska vara någonting fel nu. Eller inte fel, men att man blir orolig. Jag blir det i alla fall. På fredag ska jag även på ultraljud. Igen, det sista. För att de såg ju att moderkakan låg lite konstigt då förra ultraljudet. Så jag pratade med barnmorskan om det, liksom vad det var för någonting. Och jag tänkte förklara för er också. För det här var liksom ingenting som jag ens visste om. Att det, alltså att det kunde uppstå ett sånt här problem, eller vad man ska säga. För moderkakan låg i framvägg, tror jag. Så då ville de göra till ultraljud för att se, som jag pratade om tidigare, om jag ens får föda vaginalt. Men oftast är det liksom ingenting att oroa sig för att, alltså, den brukar rätta till sig. Men det finns ju de undantagen där den inte gör det. För oftast så är moderkakan liksom så här bara liten, och sen när magen växer och barnet växer så växer den också. Men ligger moderkakan för hålet, typ där ungen ska komma ut, så kan den ju liksom inte komma ut. Så då måste man göra ett kejsarsnitt. Och ligger den så här lite kant i kant med hålet, eller öppningen, så kan man få föda vaginalt. Men då kan man oftast blöda lite under förlossningen. Och då, när man åker in till förlossningen, om man blöder då, så tar de liksom, alltså man får se, eller man utgår ifrån vad som ser bra ut då på typ ultraljudet och hur allting känns. För då kan det bli ett urakut kejsarsnitt istället. Om det inte ser bra ut. Så att man kan få föda vaginalt. Eftersom att barnmorskan sa att det inte var så mycket att oroa sig för. Så tror jag liksom att den har flyttat till sig. Men man vet ju aldrig heller. Och det är det som jag sa till Linus också. Att det är alltid någonting i min familj som ska hända. Så nu har det ju varit bra ganska länge. Och det är klart att jag inte ska få föda vaginalt då. Så känns det som. Men jag tar det liksom som det kommer. Får jag inte föda vaginalt? Nej, då är det så. Men vi får väl se. Det kommer ju liksom bli helt konstigt för mig om jag liksom skulle göra kejsarsnitt. För jag har inte tänkt på att göra det. Jag har inte tänkt på att man kanske får göra det. Men om man, jag vet inte förlåt, om man gör ett planerat kejsarsnitt, så får man vara vaken. Är det så? För jag skulle inte vilja bli sövd. För då tar det ju flera timmar. Eller vad jag tror. Innan man vaknar upp igen. Utan jag vill ju liksom vara med när han föds. Och jag tror att det blir, om det är ett urakut kejsarsnitt, det är då man inte, eller ja, det beror på hur det ser ut. Men det är då man kanske inte får vara vaken under kejsarsnittet. Och då blir det en omställning också, för jag antar att man inte får bära någonting. Eftersom att man har ett sår i magen. Jag vet inte riktigt. Jag har ju inte läst på så mycket om kejsarsnitt. Men blir det så får jag väl läsa på ännu mer. Och jag kommer meddela er också vad barnmorskan eller vad hon sa på fredag. Men det ska i alla fall bli skönt att få se henne en gång till nu. På ultraljudet. Och Linus kunde inte följa med, tyvärr. Så Felicia ska följa med. Så jag kanske hoppas, eller jag kanske hoppas, jag hoppas på att man får en till bild. Jag önskade att man gjorde fler ultraljud. För hade inte jag haft det där livmodern i framvägg eller vad det var, så hade jag aldrig fått gjort det här ultraljudet nu. Utan då hade jag redan gjort det som var i vecka 18. Jag är lite orolig för de där förverkarna. Alltså att det ska vara någonting. För jag läste att ibland så kan man få förverkar i ett dygn och sen så kan förlossningen sätta igång. Fast så var det ju inte förra gången jag fick dem, utan då slutade de ju liksom. Men tänk om det är så att förlossningen sätter igång och då kommer jag vara skitnervös. Och Linus med. Och det är inte så bra ifall det händer imorgon, för då är Linus bakis. Alla är bakis förutom jag. Nu är min sminkning klar. Jag ska bara hem till Linus och locka håret. Och sen ska vi åka till hans föräldrar. Men jag tänkte visa magen och jag tänkte visa kläderna och så. Men det är bara helt sjukt hur det snart är 2020. Jag kommer fylla 20, bebisen kommer födas. Den kommer typ bli 1 år. Alltså det är helt sinnessjukt att tänka så. Så jag är väldigt taggad på, nästa år. Och jag tycker den här graviditeten har gått väldigt fort. Och jag hoppas att den kommer fortsätta gå
lika fort. Även fast du liksom bara blir en månad kvar eller någonting. Jag vill inte att det ska kännas så himla segt. För nu har liksom veckorna bara flygit iväg. Och det är ju väldigt skönt. Den här klänningen kommer jag faktiskt ha idag. Det var den jag fick på mig. Och den sitter inte jättetajt heller i magen. Ja, och sen har jag bara mina gravid tights under. Där är magen. Du, vad har jag sagt om fötterna? Sluta. Så det här blir bra att ha på sig nu på nyår. Ska bara försöka göra så att de här byxorna inte korvar sig. När jag sitter på med klänningen. Jag hoppas alla kommer få ett bra avslut på 2019 och en bra start på 2020. Nu måste jag åka hem till Linus och locka håret. Och varför jag inte lockar håret här, det är med tanke på Pepsi. För han kommer hoppa upp på sladden och kanske bränna sig på locktången. Och det vill jag ju inte. Och om jag ska lägga den sen på golvet så kommer han vara på den på en gång. Så att det är bättre att jag åker hem till honom och gör det. Men tack så jättemycket för att ni kollar på den här gravidvideon. Vecka 32, det är helt sjukt. Men ni får ha det så jättebra så syns vi i nästa video. Hejdå!